Julkalendern presenteras av Ricke Boy, en finlandssvensk youtuber. Hej hej och välkomna till Ricke Boys julkalender i Minecraft avsnitt nummer 20. Och det börjar vi med att jag rättar till min mikrofon så att den sitter bra. Ja. För er som inte såg förra avsnittet kan jag säga att i förra avsnittet så byggde jag det här huset här som vi nu kommer att inreda. Som ni ser så blev det ganska stort och ja, inget vidare att orda om utan vi ska hitta något golv som kan passa. Först ska vi ta en jord för att det är klassiskt ifall jag råkar gräva upp något mera av golvet. Sen ska vi ta lera. Så ska vi se. Vitt och rött tror jag ganska juligt. Inte ljuvligt, utan juligt. Så ja, hör ni. Julafton kommer med stormsteg nu, hörni. På lördag infaller julafton. Det är min sista arbetsdag. Min näst sista arbetsdag för i år. Om man räknar med videoinspelning. Eller ja, det kan hända att det blir 2 dagar som jag jobbar. Vi får se. Jag säger inget mer. Ni får meddelande på min kanal i så fall. Det kan hända att ni vet vad jag menar. Men ja. Ni känner väl mig redan. Tror jag. Alltså inte känner sådär utan bara. Ni vet vad jag kan hitta på. Man kan aldrig vara säker på mig. Jag kan hitta på precis vad som helst. Inte trodde ni väl till exempel att jag skulle göra en julkalender i år? Det trodde inte jag heller, men jag trodde inte att jag skulle hinna. Men jag hann gott och väl innan jul. När det här spelas in så är vi inte ens in i december ännu. Så det är ju trevligt att jag har hunnit. Och får då ha lite ledigt nu. Innan jag spelar in nyårsaftons videon. Som det snart är dags för också. Så det är jättekul. Men det har jag också sagt tror jag åt er att jag kanske inte hinner vara så mycket och jobba med YouTube nästa år. Från och med hösten 2017. För att jag börjar i gymnasiet. Då. Men jag ska försöka se hur det går. Oj, det snöar. Förlåt. Vi ska ta bort snön. Det är onödigt att det snöar. Och sen ska vi lägga rött golv. Alltså det här vita leran ser inte så vit ut, tycker jag. Den ser typ grå ut. Eller inte grå, men nästan hudfärgad på något sätt. Om ni förstår tror jag nog vad jag menar. Nej, inte där. Där. Tumma upp om ni delar min åsikt. Eller har samma åsikt som mig. Att den här vita leran inte är vit.
Vi ska jämföra. Kolla. Det här är vit ull och vit clay. De är inte... Vit ull är vit. Kolla. Där kan man jämföra också. Snö och clay. Inte speciellt vitt, den där clayen. Nu blir det mörkt. Time set 0. Skriver vi då. Så ska vi se, hur ska vi göra det här nu, som jag hade tänkt. Om vi gör... Vad var det? På den här. Så. Kan det bli bra där? Jag ska se lite. Jo, men det där blir... Det här tror jag på. Självklart, julen till ära, ska vi göra en gran inomhus också. Nej, det är ju benmjöl jag ska ha, inte ben. Såja. Nu snackar vi julgran. Ja. Den här blev nästan snyggare. Men... Blev de här utomhusljusen alls snygga? Eller ska vi byta? Till inomhus. Vi ska se vilket som blir bättre. Flyger... snabbt över hit. Vi har glödsten eller lampa, redstone lampa och spak. Vi ska se. Testar där. Vi lägger. Vilka kan vara finare? Jag försöker att vissla och inte låtsas veta. Alltså, nej, jag vet inte. Egentligen är ju... Alltså, den där är ju fin. Vad heter den? Glödstenen är ju fin. Men å andra sidan är ju också lampande. Vi byter så vi lägger... Vi lägger dem som lampor då istället. Glödsten... Nej, redstone lampa. Så får vi ha glödsten i julgranen istället. Så. Så ja. Det där är väl okej. Med dig och dig. Så lägger vi. Nej, kanske inte just där. Där kanske. Och där. Kan vi lägga. Där. Och där. Där, nej. Kan det där räcka som lampor? Egentligen skulle jag vilja ha en här uppe, men... Jag ska bygga en liten
Kärna, tänkte jag. Jag tror att det där får duga. Det får heta duga. Vi ska se, då ska vi ha guldblock och så ska den... Nej, upp två. Nej, men nu kan vi inte... Då lägger vi... Vad ska vi då lägga? För någonting. Vi lägger ett guldblock högst upp. Kan man lägga? Vi kan ju lägga ett litet kors. Var är dörren? Där är dörren. Det där blev snyggt. Och så klär vi med vit. Nu har de bytt. Förr hade det bara hett ull. Nu heter det vit ull. Och så tar vi röd ull. Så den lägger vi där. Kan vi lägga där. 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 Och så tar vi röd ull. Där. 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 Och där. Oj. Nej, menar jag. Jag ska ut. Nej, men det här blev snyggt. Eller kan man lägga matta? Det kanske inte är så snyggt. Vi testar med det. Nej. Det får vara vit och röd ull. Faktiskt nog. Det... Varför missar jag alltid dörren? Det är så mycket finare. Så. Och så kollar vi in. Och så... Wow! Min alldeles egna julgran. Wow! Jättesnygg. Ja. Det var det. Jaha, jag trodde just det var alarmet, men det var det inte. Men jag såg att den ringer snart, så vi ska ta en trappa. Vi tar... Sån tar vi. Och så tar vi... Staket. Och... Tryck. Så ska vi bygga. Hur ska vi? Så. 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 Kan man... Nej, det här verkade inte alls vettigt.
Hur ska vi... Om vi gör... Så. Det blir bra. Så. Och så ett bord i mitten där. Och sen flyttar vi den där. Och den där. Och den där. Och så en. Så där. Så där. Och så där. Så. Och så. Det var alarmet. Nu ska vi se hur blir. Hur vettigt verkar det här. Nu är det mörkt nästan, så vi sätter det idag. Nej, men det här verkar vettigt. Det verkar bra. Vi kan göra likadant i det här hörnet också, för att vi avslutar. Nej, där, där, där och där. Så får de sitta och umgås här. Nu snöar det. Det ska vi ta bort innan vi avslutar dagens avsnitt. Så ska vi se. Så kommer mina bybor. Kommer de så här. Tralalalalalalala. Lalalalalalalala. Ha. Säger de. Och så sätter de sig här och så börjar de diskutera. Ha. Perfekt. Rickeboy är nöjd. Det här brukar man säga åt barnen. Fast man brukar säga att de inte ska hoppa i sängen. Men det är nästan samma sak. Inte ska man hoppa på bordet heller. Det är som en av våra lärare brukar säga. Ni ska inte göra som jag gör. Ni ska göra som jag säger åt er att ni ska göra. Det är bra lärdom av lärare, kan man väl säga. Ja, men det var det. Om med det här bordet. Här får de sitta och ha det mysigt. Det blev väl ganska bra, eller? Ja. Det blev det. Jättebra. Så, vi går på utsidan. Vi tömmer hela vårt inventory. Så ställer vi oss här. I nästa avsnitt kan jag ju redan nu avslöja. Ska vi bygga eller lägga dit en dörr. Sen ska vi också skapa några villagers till. Kanske två eller tre. Som ska börja där inne. Och sen ska vi försöka dra den där gula gången också dit. Hur nu det ska gå. Då det är ett djurhus i vägen. Men det går säkert. Vi får väl dra några krokar här. Så att det går som... så här går det ut en bit. Och så går det så här. Och så går det så här. Typ. Eller något. Men det får vi fundera på imorgon. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera. Så kommer vi att ses imorgon. Klockan 15:00 i Finland och 14:00 i Sverige. Tack för idag. Hej då!